Ingen utdelning på 8 rätt i onsdags innebär att vi har en stor jackpot när Solvalla och Bergsåker delar på årets sista omgång. Här får du travrondens 8 tipsettor. 3 Ninjas Nightwish har ju 2 starter för Mattias Djuse och varit bra varje gång. Fortsätter hon så är segerchansen bra. 3 Lexington Hall är en utpräglad sprinter som stormtrivs i ledningen. Från perfekt utgångsläge är det spets och slut. 3 Global Withdrawal fick det inte att fungera helt i British Crown-finalerna senast. Motståndet är enklare nu och han är van vid skor. Toppchans. 1 Global Wizard presterade långt ifrån sin förmåga senast. Hästen kan mycket bättre och leder detta lopp från start till mål. 7 MCC Orlando har tagit 2 enkla spetssegrar för sin nya tränare Daniel Wäjersten. Han ser inte ut att komma till spets denna gång, men detta motstånd rundar han. 5 Cesar FC är snabb ut och får nu på sig en jänkavagn för första gången. Spännande uppgift och given tipsetta. 10 Victor Lux har härdat sitt tuffa gäng på V75. Han är mer stark än snabb och blir svårstoppad över Bergsåkers långa upplopp. 2 Odessa Celeber är snabb ut och har tagit 4 segrar på 5 försök från spets. Med dessa förutsättningar bättrar hon på den statistiken. Spets och slut. Det här var tipsettorna. Samtliga tips och massor av intervjuer till veckans V86 jackpot får ni i travronden på onsdag. Samt på travrondenspel.se. Lycka till!